Fräscht. Att vi blir påverkade av det vi har runt omkring oss, det är väl en sak. Men på vilket sätt? Jag menar, om vi nu blir glada av vissa färger eller irriterade av vissa miljöer, vart tar de känslorna vägen när vi inte vet var de kommer ifrån? Om en liten stund så kommer vi att placera ett antal människor i 2 olika miljöer. Några får hamna där det är varmt och mysigt och ombonat och trevligt. Och de andra kommer hamna i en miljö specialdesignad för att väcka olust och irritation. Det är tur att det inte är lukt-tv det här, för det här är inte helt okej alltså. Just det här är viktigt. Dolda kameror. De kommer få sitta där en stund och efter det får de för första gången träffa mig i ett helt annat sammanhang. Jag undrar vad de kommer tycka om mig. Sofia, hej. De här personerna tror att de kommer hit för att utvärdera en ny programledare på SVT, alltså mig. Vi har redan delat in dem i 2 grupper som inte vet om varann. Har ni varit på TV-huset? Ja, förlåt. Programledaren är lite försenad så de här grupperna kommer få vänta en stund i 2 helt olika rum. Slå er ner och så har ni kaffe där. Här. Ni får slå er ner, dricka lite kaffe, äta en bulle, ta någon frukt. Härligt akvarium. Vi har en sån här hemma med bras-DVD som vi fick i julklapp någon gång. Men det är rätt mysigt faktiskt. Det är ett stört men man kan ha den i bakgrunden. Ja, visst. Vi äter upp hela deras förråd. Det tycker jag hoppas de tycker är okej. Så en gott gris. Men alltså... Inte så jävla fräscht. Gammal frukt och mögligt kaffe. Kul liksom att komma in och säga vad man tycker liksom, som tittare sådär. Det är jätteroligt. Ni kan slå er ner här. Jag vet inte var jag ska stå någonstans. Ska jag stå här? Jag heter Henrik och det är jag som ska utvärderas och dokumenteras. Jag har fått en sån här. Hörs jag? Bra. Jag ska berätta för er om mig själv och om programmet. Är det sagt så måste vi göra det. Okej. Det är i alla fall ett program som jag har skrivit, som jag tycker är jättebra. Och jag kanske är programledare också. Det här programmet som jag inte får säga vad det heter, det handlar om sånt som påverkar oss. För det är jag väldigt intresserad av. Att rummen väcker känslor hos dem är ju väldigt tydligt. Men är känslorna tillräckligt starka för att sen kunna bli överförda på mig i en helt annan miljö? Så här tycker de stackarna som fick lida i snuskrummet. Alltså han stoppade ju händerna i fickan. Sen tyckte jag han hade lite dålig hållning. Stel. Han sa ju själv att han var nervös och det syntes väl lite grann på det. Så det är lite nervöst. Det här är fortfarande konstigt. Men... Jag tänkte, där kommer en till Stockholmskille från Stockholm, tänkte jag. Så här, jag bor i Stockholm, det är det som är grejen. Så ja, alltså jag har lite svårt för den här Stockholmskillen. Det är så mycket Stockholmskillar överallt ändå i TV. Jag är inte riktigt beredd att flytta därifrån än, trivs lite för bra. Men det är... Och så här tycker de som fick dricka god espresso i mysrummet. Jag tyckte det verkar vara liksom en ärlig och schysst person sådär. Som man på något sätt fick förtroende för, tycker jag. Jag tror att han skulle fungera bra som en programledare. I och med att han tydligen var den som var lite idén bakom det här, så tror jag att det kan väl inte vara bättre än att den är programledare, va? Men alltså han vill verkligen själv vara programledare för det här.
Och vad är då ditt spontana? Vad känner du inför det? Finns det några andra? Finns det? Hej, välkomna tillbaka. Jag heter Henrik Fexeus. Jag är programledare för ett program som heter Hjärnstorm. När han kom in med den där nya hållningen, han hade tagit på sig en skinnjacka och bara strävade in. Jag bara, nu är det ju något på lur, tänkte jag. Ni har varit indelade i 2 grupper innan ni kom hit. Ni placerades i 2 helt olika miljöer. En miljö som var väldigt mysig och trevlig och ombonad. En miljö som såg för jävlig ut. Och vad jag var väldigt nyfiken på att veta var, räckte det med att ha er i de 2 miljöerna ett tag för att ni skulle få helt olika uppfattning om mig när ni sen träffade mig? Alltså, man kan ju räkna rummen som ett första intryck. Och då är det klart att de som fick sitta i det fina rummet, de fick ju ett bättre första intryck av hela sammanhanget. Och vi då som fick sitta i det mindre fräscha rummet, vi fick då lite så här, vi blev inte så peppade på det. Det blev lite så här dålig stämning, lite, jaha, vad händer här? Och, så det tror jag absolut att man påverkas av. Efter att ha varit i de här miljöerna ett tag så var våra kära försökspersoner fyllda av positiva eller negativa känslor. Och allt de behövde sen var någonting att föra över de känslorna på, nämligen mig.